Galja, vågar du ta bort sminket och sminka dig med Anastasia? Nej. Jo, ska du göra det här då? Vad gör hon med mig? Foundation, det här gör här just hud. Så jag tror det här kommer passa. Så vi kan sitta och fixa lite. Jag är så dåligt faktiskt. Med fingrar. Så det kommer gå bra. Jag vet inte. Jag hoppas det passar mig. Jag har hittat concealer så vi tar den. Men vi kör på. Dags för bronzer. Det är dags för blush. Vi tar bubble gum. Och oj. Nu kör vi på ögonbryn. Ska vi köra här? Ja, vi kör här. Jag ser ingenting faktiskt. Det är typ, ingenting finns här inuti. Vi kör på highlighter. Man ser ingenting. Nej, man ser inte. Läppar. Vi behöver någonting av det här. Vi tar korall. Okej, jag tar lite på handen. För att Kolla här. sista steg setting spray. Nu är den klar. Jag ratear 0 till 10 och nu Amanda har tvingat mig att fixa det här. Jag ratear 0 till 10.